Hej, välkommen till Gastronomiska samtal och Smaka på Stockholm. Nu är jag väldigt nyfiken på Sigrid. Hej Sigrid. Hej Hans. Hör du? Ja. Vi har just pratat om protein och kött. Ja. Du är en notorisk köttätare. Jag är en notorisk köttätare. Och du skäms du för? Stundom. Det är nästan svårt att inte göra det tycker jag. Mm. I liksom ett diskussionsklimat där det känns som att vi alla borde äta mycket mer växtbaserade grejer och mindre kött. Mm. Och jag känner att jag har tagit till mig mycket. Jag känner att jag gör de här valen. Köper ekologiskt, struntar i att köpa om det inte finns ekologiskt och sådana saker. Jag vill att djuret ska ha det bra. Ska ha haft det bra. Mm. Mm. Och jag äter också sanslöst mycket mer vegetariskt än vad jag har gjort tidigare. Av bara ren vana. Därför att jag jobbar ofta på ett ställe där jag lagar vegetarisk mat till folk. Så det har blivit naturligt. Mm. Men ändå så kan jag liksom få den där, jag är en hängiven köttätare. Får man vara det? Ja, liksom. Får man vara det? Det är lite jobbigt alltså. Får man vara det då? Jo, men jag tror om jag liksom går till mitt heart of hearts så tror jag faktiskt att man får vara det. Men det är nog det där med hängiven, att ska man vara köttätare ska man gärna vara hängiven, det vill säga man ska bry sig om produkten. Man ska bry sig om varifrån köttet kommer, man ska bry sig om djuret som gav köttet, känna lite tacksamhet, säga tack kanske innan man sätter tänderna i biffen. Och vem det är som har producerat och var den personen finns och så vidare. Så liksom, ju lokalare, ju småskaligare, ju mer ekologiskt, ju trevligare alla har haft som har producerat, alternativt levt och dött för min biff, desto bättre. Men det innebär att vi behöver alltså, om vi ska handla och vara köttätare, så behöver vi köpa ett kött som vi kan känna att vi kan ta ett ansvar. Som vi kan stå för, precis. Man ska äta grejer man kan stå för. Lite i största allmänhet ska man göra det. Mm. Jag tror Annika Lantz som skrev i någon sån här krönika att jag äter aldrig kött som jag inte har klappat. Åh, gud vad härligt. Så det var ett sätt att förhålla sig till det med närhet och se och kunna ta ansvar. Det, jag tycker det känns som idealet. Ja, det kanske är idealet. Ja. Men om vi nu ska inspirera till, du är en inspiratör. Ja. Du är inspirationsbranschen. Ja, precis. Och nu ska du vill inspirera till att äta mindre. Mindre och bättre kött. Precis, det är det här med förtätning. Tänk förtätning, tätare näring, tätare värden, tätare smak. Mm. Då betalar vi mer för det. Och då har vi råd med lite mindre och då ska vi göra lite mer med det och verkligen ta vara på det med full respekt. Ja, med full respekt. Då kommer vi till köket. Vi står i den situationen med den lilla köttbiten. En full låda med grönt. Precis. Vad gör man med köttet? Vad gör man då? Jag skulle säga att har man ett jättebra, alltså är det ett kött som man ska tillaga snabbt, som man liksom bara ska steka på och ha till saker och ting, då ska man ju vara så snäll som möjligt med smaken och låta den framträda själv. Ska jag bara liksom grilla eller steka en köttbit så brukar jag bara salta det lite i förväg, en kvart eller så. Och sen torka av det strax innan pannan. Steka det riktigt jämra hett. Där bryr jag mig inte om hälsorapporter om stekyta, utan jag vill ha stekyta på mitt kött. Det är liksom ett värde som jag då väger högre än att det är nyttigare med kokt kött. Steka hastigt, riktigt hett, få yta, vända. Första köttsaftdropparna som tränger upp, då är det klart, för då är det medium rare och så får du vila någon liten minut och sen äter jag det. Tillsammans med allt det här andra då naturligtvis som jag gjort, alla de goda grönsakerna. Just nu är det mycket sparris för mig. Jag äter sparris med nästan allting. Och jag bryr mig inte om att hålla på och koka den. För den är ju jättegod rå. Utan jag bara skivar upp den och har den i sallader. I värsta fall så öppnar jag typ kylskåpet och bara äter dem rakt av. För att jag är hungrig och de står där liksom i ett glas med vatten. Och lockar dig bara. Ja. Det är vansinnigt gott med rå grön sparris. Nu är vi lite på det här mu igen. Ja, jag är själv liksom betande djuret. Jag är sparrisodlare och vi har skördat så mycket sparris nu. Alltså hemma sparrisodlare. Så vi slutar skörda nu. För det blir liksom, jag kan inte äta sparris alla måltid. Va? Vad menar du nu? Ja, just det, men jag har inte gått in på din nivå. Bara öppna kylskåpet och äta rakt av. det blir nästa steg. Då, helt det är liksom lite som man, det är som man tänker sig att man äter chips. Eller som jag åtminstone kanske förr i världen brukade äta chips. Hungrig, jag är lat, så här, chipspåse. Nu är det så här, jag är jättehungrig, jag är lat, sparris. Det känns liksom lite weird, men härligt. Ja, det verkar härligt. Men nu har du gjort tillagat den här köttbiten. Och respektfullt, respektfullt. Och du har massor med härliga tillbehör. Du sätter ner ungarna med vid bordet. Jag har inga ungar, tyvärr. Du har inga ungar. Nej. Du har kompisarna runt bordet.
kompisar, kanske deras ungar. Du kan ha några ungar där ändå, det behöver inte vara dina. Nej, det är precis, kan vara andras. Andra. Men ni sätter ner, pratar du alltså, måltidens värden? Ja, pratar du om måltidens värden? Alltså, ja gud. Utom när du jobbar, alltså även i din hemmamiljö. Sannerligen, jag håller middagar hemma hos mig med en grupp vänner, där alla är intresserade av att äta reglerat, att det vill säga att man inte sitter och pratar om jobbiga jobbproblem eller man har inget drama liksom. Och man vill liksom äta på ett sätt så att det känns skönt i kroppen, man vill stressa ner och så vidare. Så då brukar vi göra såna grejer som att man kommer liksom, man droppar in under en timme och sen när det börjar bli dags att sätta sig och äta, då sätter vi oss också, gör vi någon liten ritual, vi typ tonar, alltså att man sjunger lite bara ljudtoner såna här på andetag liksom, tillsammans, slutna ögon, eller meditera lite, eller gör en liten tacksamhetsrunda. Man tackar för liksom, den här maten som kommer, alla som har producerat den, djuren eller växterna, tacka växterna, tacka moder jord, eller tacka för det man känner sig tacksam för i sitt liv just nu. Man bara gör en sån runda. Eller att någon får be bordsbön, eller någonting sånt. Och sen äter vi, och då gör vi det liksom, men så här, medvetet att man växlar. Det här är en grej som människor gör naturligt. Man växlar mellan att äta och titta upp och kolla att allting är tryggt. Det är sådana beteende som vi har kvar. Äta, kolla upp, kolla att det är tryggt. Och om man liksom gör det medvetet så att man ägnar sig så här, och nu äter jag lite medan det är jättevarmt och gott här. Och sen tittar jag upp, tittar på mina vänner, ser gud vad härligt att jag har mina vänner omkring mig. Man mår bra av att titta på människors ansikten. Man hamnar i det så kallade sociala engagemangssystemet. Okay. Där man är här och nu. Man är inte i kamp eller flykt. Man är heller inte i chock och dissociation, utan man är liksom vaken, kreativ, härlig, perceptiv. Så äta, kolla upp, lyssna, prata. Så man känner av de här växlingarna. Och om ibland så blir det tyst. Det kan få bli tyst vid de här måltiderna. För det är människor som också är vana vid det här att man glider in i ett meditativt tillstånd. Så man får vara tyst en stund och kanske bara sitta still och liksom vila och andas lite och känna efter, vill jag ha lite mer sallad eller är jag nöjd eller hur ska jag? Och så här. Så att det är så här lugnt och skönt och behagligt. Och det är så skönt och man känner sig, kroppen, den går ju in liksom och börjar med matsmältningen direkt på ett härligt vis. Det liksom så här kurrar i magen och man känner hur man faktiskt så här suger åt sig näringsämnen. När man äter liksom kanske på stående fot och man har bråttom eller man har dramatiska samtal eller till och med grälar, då börjar ju inte matsmältningen. För den börjar bara när vi är trygga och lugna. Utan då går man liksom och har lite så här klump i magen tills man typ slappnar av senare på kvällen och då kanske att det kör igång. Det här med måltid, det är ganska komplext alltså. Och så inga mobiler naturligtvis. Jag blir helt förälskad när du pratar om det, för jag har jobbat med mjölkkor och med mjölkkor är ju så att de när de går in i sina magar så ser man, då vänder de blicken inåt och sen är de inne och ligger i disslar som är inne i magen. Precis. Och sen när de blir de utåtriktade, då är det födelsök, då är de sociala och vill prata med en och sen går de ner i magen igen när de är i disslar. Och det tror de har samma rytm av ut och inåt, och det, jag tycker det är så. Och då får jag höra att jag är också lite ko då. Exakt, ja, vi är alla lite ko. Var som en ko. Ja, det får vara slutordet. Tack Sigrid. Jag tänker vara som en ko. Tack. Var som en ko. Tack. Mu.